Kära vänner, det har hållit på länge, men nu klarnar optiken. Saker och ting börjar hamna i ljuset av verkligheten. Och då minsann är det många saker som ter sig tämligen annorlunda mot vad den tidigare uppfattningen har varit i allmänhet. Ja, det går långt. Idag ska vi börja med en schampoflaska. Det ser ut så här. Den heter Matrix. Den heter, ja, så va. Total Results. Och ja, för säkerhets skull. So Long Damage. Ja, vad ska man säga? Gömt i öppen dagar. Nu blir det annorlunda. Vi skriver den 30 juni 2021. Och då minsann, då är det dags för ett onsdagsmys. Ja, som vanligt så gäller det att ni ska ha ett stort tack för det ni gör. Fantastiskt bra att ni följer kanalen. Vi är ju, som ni alla märker, inne lite i ett paradigmskifte nu. Och det innebär också att en del sätter fart framåt, andra får svårt att hänga med. Det är bara att bita ihop och anstränga sig ordentligt. Och till varje pris försöka undvika impulsen av att vilja bli skedmatad. Det är inte vägen framåt, där individens utveckling utgör grunden för samhällets utveckling. Det är helt jävla säkert. Tack för att ni stödjer den här kanalen. Tack för att ni skänker gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Jaha, vi börjar väl lite i USA som vanligt. Och vi har ju diskuterat det där utfallet av det där valet. Som är en stingoperation. För de som inte har riktigt förstått det ännu. Så innebär det att det här är i princip en brottsprovokation. Och eftersom man delar så broderligt på olika saker, till exempel som underrättelsetjänster och annat inom underrättelsetjänstkollektivet, så är det naturligtvis någonting som kommer att missgynna det allmännas bästa till förmån för enskilda nyttomaximeringsintressen. Ja, vad ska jag väl säga, en senator, Brandon Beach, diskuterar hur Georgias granskningsprocess kommer att gå i Georgia och vad som kommer hända om de verkligen finner betydande bedrägerier. Och det är väl, som man säger, som så, inte kanske några höga odds på annat än man gör, eller rättare sagt, man kommer att finna det, så man behöver inte hålla på med odds ens. Och jag tror det kommer bli överväldigande, säger den här senatorn Brandon Beach i Fulton. Jag tror det kommer vara var som helst från 17 till 34 000 röster. Det kommer att berätta historien. Då tror jag att vi kan be våra 16 elektorers val röster tillbaka och parkera dem här. Och då frågar en reporter, så du har befogenhet att i princip bara, ja, det certifierar dina 16 valröster, inte genom till Trump, bara parkera dem här alltså. Ja, ta tillbaka dem och parkera dem i Georgia. Och om Arizona skulle göra det och om ett pandastat skulle göra det, så blev det lägen 270, och då skulle den 12:e ändringen komma in och kongressen skulle behöva agera. Och det är ju det som vi har sagt då är någonting som är lite problematiskt i den meningen att den här konstitutionella delen är ju oprövad mark. Och det finns ju de som hävdar att det här går liksom att vända om valet på det viset, och det, som sagt, det måste man väl i så fall se ur perspektivet av lagstiftarens mening. Nu är väl inte själva meningen med lagstiftning att det ska förekomma valfusk, och egentligen är det väl så här då naturligtvis att om det här valet som sådant fick förklaras ogiltigt på grund av att Bidens sidan har fuskat, då får man nog kanske finna sig i att även den andra delen, så att säga, Trump-sidan inte är giltig. Då får man i sådana fall då köra om valet. Men det lär ju i så fall inte vara några större problem. Och
Och ja, hur det här nu kommer att hanteras, det återstår väl att se då. Men de som så att säga finns inblandade i den här valprocessen på den sida som har bedrivit det här valfusket, de kommer givetvis inte att vara aktuella. För de kommer vara under utredning allra minst. Och möjligen utredningarna klara även i den delen helt och hållet. Så det kommer så att säga stå ett åtal klappat och klart. Och möjligen är det väl kanske det man väntar på i någon mån. Eller i alla fall den rättsliga grunden till det här åtal. Eller de åtal som ska följa på den här processen. Och som sagt, det handlar om att få ner Joe Biden under de här 270. Då, och då kommer det 12:e tillägget in och det innebär att kongressen behöver gå in och agera på något sätt. Och som sagt, hur det här kommer att spelas ut, det återstår väl att se, men det kan bara sluta på ett sätt. Sen är det frågan om hur vägen dit ska se ut. Det är som sagt, ju mindre friktion som uppstår, desto bättre är det naturligtvis. Och vi har väl under en tid sagt att vi tror nog att vi kommer att få se någon form av öppen militär intervention, och vi har hoppats att det inte ska bli så, men ja, vi vet ju inte säkert, så är det ju. Det vi vet säkert däremot, det är att det är en stingoperation, det vet vi, och många av de här människorna som har varit inblandade i det här, det är ju människor som har, ja, så att säga, tagit mått och steg för, de har sett att det här är fel. Och det är ju det som krävs. Liksom. Det är inte så att gemene man kan sitta kvar och nu får vi en lösning och sen kommer det att lösa så här. För det är ingen som kommer lösa det här åt oss. Det är bara naivt alltså. Den här upplysningsverksamheten och det här folkbildningsprojektet, det kommer pågå för alltid i våra liv. Och om man tycker man har gjort tillräckligt så må det väl vara så. Men man ska ha klart för sig en sak också, att det är inte så att vi lider av att ha tagit överdrivet ansvar i de här frågorna. Så är det inte. Absolut inte. Och när det gäller då i USA, så kan man konstatera då att de har tydligen då 667 olika sorters valsedlar i det här valet. Och det kan man ju säga, det är sannolikt ett antal för många, att det blev just 667 kan väl möjligen ses som en liten peak till någon då. Och inte för den sakens skull så att det är så mycket satanister och så inblandade i verkligheten, utan det här går ju faktiskt att köra utan satanism också, häpnadsväckande nog. Och det här kommer att bli då det mest korrekt räknade valet i Arizonas historia, och kanske då i hela USAs historia, ska man väl lägga till då för sakens skull. Och ja, det är därför så många delstater har varit på studiebesök i Arizona, och som vi har sagt då, det här med Arizona är en fin poäng i och med att Arizonas slagskeppet hamnade och av flera olika skäl naturligtvis, men ändå, och det i sin tur var någonting som hade sin grund i anfallet mot Pearl Harbor, och det var ju som i alla sådana här stora politiska sammanhang en falsk flagga. Och det tror jag att de flesta börjar förstå vid det här laget, att det är så här det går till. Men fortfarande finns det ju en och annan svensksinnad individ kvar på gatorna, och vi har en hel del att göra helt enkelt. Men det som är trösten i det här, det är ni. Och det vi gör tillsammans, det är det som kommer få det här att gå framåt. Eftersom ni tydligt kan se vad övriga delar av det här landet ägnar sig åt för någonting. Det är allehanda vidlyftigheter i olika riktningar. Och det spelar egentligen ingen roll vad som görs för de människorna. Men det finns fortfarande många själar som går att få med på båten, och det är de vi måste få tag i. Helt enkelt. Det kommer att bli bra och ingenting annat, och det kommer rulla in i Sverige utifrån. Och ni alla kan se hur det här nu håller på att rada upp sig. Helt enkelt. Jaha, och man kommer väl fram att... Eller det har kommit fram då att Tucker Carlson är avlyssnad av NSA. Och bortförklaringskatalogen är ju den förväntade, den är närmast svensk.
såklart ingen ansvarig, ingen har gjort något och för övrigt är det inte sant och de känner inte till någonting över det här överhuvudtaget. Och det som är lite problematiskt är ju då att det här kommer ju leda till att FRA kommer med tiden att få ett ganska omfattande förklaringsarbete lagt framför sig. Hur det här kommer sig i en rad olika frågor och ur en rad olika perspektiv. Och det kan man väl tycka är på tiden faktiskt. Och om man inte lyckas svara på de frågorna så kommer det bara att bli så mycket värre. Så är det också. Det är ingen snygg situation vi befinner oss i det här landet. Absolut inte. Men nu börjar så att säga optiken och gnistra. Och nu är det inte läge att sitta på arslet och vänta på att det ska komma någon jävla lösning flygande in från vänster. Det som är så otroligt glädjande det är att konstatera det engagemang som väcks hos folk när väl de förstår vidden av vad som har förevarit, eller i alla fall en större vidd av vad som har förevarit. Det räcker långt för att folk ska öka engagemanget. Och väldigt många människor börjar förstå att det finns liksom ingen väg framåt utan att människor engagerar sig i det här. Och det duger inte att sitta och vänta på att det ska komma någon annan. För det kommer ingen annan. Det finns ingen annan. Det finns bara vi här i den här befolkningen. Det finns inget annat. Whatsoever. Det som dock är tacksamt för oss här i Sverige, det är ju just att omvärlden har helt enkelt inte råd och möjlighet att fortsätta med de här jävla dumheterna som har pågått i hundratals år. Och ja, det är väl typiskt att det är Tucker Carlson med avseende på hans namnes tidigare historia i Hollywood, och han i sin tur hette Oliver Carlson då med arbetsnamnet Tucker Carlson för kommunistverksamheten i USA, och det här var alltså mannen som började att se till att Hollywood skulle bli en propagandamaskin. Han kom från Gotland alltså. Fantastisk helt enkelt. Och på tal om bröd- och skådespelsindustrin så ja, Disney Dream en båt. De ställer in testturen och det finns ett över att det fanns ett litet antal av inkonsistenta covid-19-tester. Och vad ska vi säga? Det är väl dags för den här historien med Disney att få sig slut, helt enkelt. Det är en befolkningsmässig manipulation värre än en schampoburk. Så, helt enkelt, vad som finns i det där schampot, det orkar man inte ens tänka på, utan att för den skulle veta, så verkar det inte vara någon bra. Det är ungefär som den där juicen som står innocent på med en apelsin med gloria på. Man undrar ju varför någon kommer på idén att göra något sånt, liksom. Ja, och ja, det är ju samma entiteter, det är samma strukturer som hela tiden kommer tillbaka nu i med allt tätare frekvens. Och det innebär ju att nu har vi gått varvet runt. Nu packar det ihop sig. Innan det bryter igenom. Och sen kommer då syndafloden. Eller som man säger då i Polen. Den svenska syndafloden. Men den började ju då redan i mitten på 1600-talet. Och det kan man ju säga, det är ju rätt lång tid. Faktiskt. Det är i alla fall inte kort tid. Och nu ska allt det här redas ut. Och det finns att reda ut. Vi behöver inte vara oroliga. De har inte talat om allting. De har talat om så lite som möjligt. För att det inte ska bli revolution och revolter. Okontrollerade förlopp. Det är ungefär som det här med den ekonomiska fördelningen. Kapitalismen har lett till allas välstånd. Jaha. Så de har inte bara betalat så lite som möjligt då? Nej, nej, nej. Som kungarna och ja, sen Bo Jonssons gripsdagar och det här. Så är det inte. Nej, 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 nej. Det här är schyssta lirare. Det är schyssta lirare. Ja, ja. Kanske det, kanske det. Men ja, det verkar i alla fall lite tveksamt sådär. Ja. I den katolska kyrkan har ju lite sådär problem med sin trovärdighet i samband med, ja, så att säga. Ja, de här
jag ska säga, religiösa geninas preferenser till sexuella utsvävningar kommer ju inte sällan upp då på agendan. Och det kan man väl säga att när man hittar någon form av massgrav då i Kanada och sen börjar det brinna kyrkor, då får man väl dra öronen åt sen då. Det blir ju ingenting som blir bättre av det naturligtvis, utan det här är ju någonting som är i farten här. Och vad det kan tänkas vara, det får faktiskt folk börja tänka ut själva nu. Det är rätt så klara besked faktiskt. Man måste se det kontextuella innehållet. Man måste läsa mellan raderna. Man måste granska parallella perspektivsekvenser för att korstabulera. Man måste se vad som händer samtidigt parallellt. Annars får man ingen helhetsbild och ingen förståelse. Då blir man svensk så. Och det är inte så bra faktiskt. Det har visat sig vara väldigt dåligt med tiden. Och ja, Maricopa County som ligger i Arizona då, de kommer inte använda de här röstningsmaskinerna någon mer då. Och det innebär ju indirekt då att, ja, om det befinns vara någonting i det här, skyddar ju de sig med att säga nu. Ja, jo, men det kan nog tänkas vara det. Så kan det vara. Och givetvis är det ju som så att i den här anspänningen så kommer man hålla an på alla sådana här preliminära grejer hit och dit. Man kommer visa att det finns för att hålla liv i lågan. Folk får inte slappna av. Folk får inte tro att det är över då. Nu är det slut liksom. Nu kommer allt att ändra sig. Fan, det kommer inte ändra sig ett skit om inte det sker nerifrån och upp genom individuell ändring. Det kan vara hur lite förändring som helst, men det måste vara förändring. Så är det. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju vår uppgift att se till att sprida den här informationen. Vi får ju inte exakt hjälp av Skolöverstyrelsen och utbildningsväsendet och våra medier att förmedla hur det här ser ut. Det är ju på rätt givna grunder sen Axel Oxenstiernas dagar då, kan vi säga. Vidare kan man väl säga att de här stämningarna som är väckta då, eller talande väckt gällande skada då, som Dominion har givit in mot olika personer för förtal och sådär, det kommer ju bli väldigt speciellt alltså. Det är svårt att tro att inte man har stoppat någonting i ögat på Dominion, alltså, eller satt någonting runt halsen. Det har man givetvis gjort och därför ser det ut som det gör. Och ja, vad ska man säga? Vi kan konstatera att en Sputnik-korrespondent fått på nöten då under ett Beirut-rally som, ja, Fatah-rörelsen har hållit. Och det kan man väl säga, som vi har sagt tidigare då, att det är obegripligt när det gäller den, ja, kompetensen för den indirekta eldens effekter. Det verkar närmast häpnadsväckande att Hamas och de här gängen alltså inte har kommit på hur man ska lösa det där på ett mer effektivt sätt. Givet att det är någon speciell uppgift man, eller effekt man söker med det här. Förutom då att upprätthålla konflikten och det här, som då naturligtvis de västerländska underrättelsetjänsterna istället är skäligen misstänkta för att ägna sig åt. Och ur det perspektivet kan man ju säga så här, att det vore ju ändå närmast tjänstefel av det västerländska underrättelsetjänstkollektivet att inte infiltrera Hamas och liknande entiteter för att köra just den inriktningen. Det är ju fan helt självklart. Alltså, man får inte vara så naiv att man tror något annat. Det finns inte. Det är och förblir underrättelsetjänsternas uppgift att hålla på med sånt i de här sammanhangen. Det har alltid varit så. Och det har aldrig varit något annat. Det fanns ingen dag då svenska underrättelsetjänster kom på att, nej, men nu ska vi börja verka för folkets bästa eller befolkningens bästa. Nej, det har aldrig kommit någon sån dag. Och den lär inte komma heller. Så enkelt är det. Och därför kommer vi också tillbaka till den här historien med, vad ska vi med de här till egentligen? I varje fall i sin nuvarande form och omfattning så är de ju någonting som är en styggelse för samhället.
Alldeles uppenbart. Och det kommer vi tillbaka till mer senare i det här klippet. Ja, vi kan väl säga som så att när... Ja, det blir ju ett problem det här med covidiotin då i... Eller ur en rad olika trovärdighetsperspektiv just nu. Alltså optiken är ju nu en gång sån att nu går det ju att se motsägelsefullheten på ett helt annat sätt. Och det gör ju liksom, även om man har kunnat se det väldigt länge, så har det ju liksom, det har ju varit lite som att skrika i öknen. Det går ju inte. Och vi har ju med någon form av dåres envishet där stått och tjatat om att vi lägger liksom inga virologiska aspekter på det här överhuvudtaget. Och så tycker vi då kanske det här med vaccinet är ju lite tveksamt då ur det perspektivet att det verkar svårt att tro att då olika länders militärer då skulle så ja, enkelt bara ge sig och låta någon utföra liksom biologiska angrepp på befolkningen. Nej, det verkar inte så, det verkar inte så roligt. Men det återstår ju att se naturligtvis, men det blir ju onekligen ett förklaringsproblem av rang om labbet till och med hade mycket hög beredskap gällande säkerheten i hanteringen av patogener. Och det får nog närmast ses som ett understatement i så fall att det står biologisk vapenangrepp som fond till den nuvarande teaterscenografin. Alltså det är ju rätt så självklart att om de var så duktiga på att hålla tätt med sånt där, då blir det ju bara ett annat alternativ kvar. Den har med andra ord inte slarvats ut, den har kommit ut på något annat vis, och då kan man ju säga att då är ju situationen lite annorlunda. Då kan man väl också säga att då är ju ansvarsfördelningen rätt intressant att reda ut också, vem man gjorde vad och varför i det här. Det kan ju vara en bra grej till exempel, och det ska vi väl inte ja, underskatta möjligheten för helt enkelt. Och det i sin tur då leder ju till att då kan man ju tänka sig att ja, har man haft det här som en stingoperation hela tiden, så har man ju naturligtvis spelat ut de här korten, och man har med all säkerhet också påverkat en massa olika saker i olika parametrar i olika riktningar för att nå önskade effekter. Och det är klart att om man kan då, ja, så att säga, göra en brottsprovokation ungefär som man planterar narkotika fast att byta ut substansen, så kan man väl tänka sig så här också att det kommer gå utmärkt att få någon fälld för biologisk krigföring, trots att, så att säga, stridsmedlet i fråga inte har varit något egentligen aktivt stridsmedel i den meningen. Så. Faktiskt. Och resten kommer ju att lösa sig själv då i det här. Och man ska väl kanske tänka på nu här, när var på tidsaxlarna är det som olika saker faktiskt inträffar. Och ur det perspektivet då, med sekvenserna parallellt alltså, så kan man väl kanske någonstans också börja fundera på, skulle det kunna vara så att det här är planerat faktiskt till och med på större skala i den meningen. Och det blir det nästan svårt att värja sig från intrycket, det måste ju faktiskt vara på det viset, eller rättare sagt, det kan faktiskt inte vara på något annat vis, inte en jävla möjlighet helt enkelt. Det är lika säkert som hugget i sten att det har varit i säck innan det kom i påse det här. Och ja, i såna här tider då så kan man ju tycka att då är det ju lite anmärkningsvärt kanske att Kina och Ryssland deklarerar att deras, så att säga, samverkan ökar på alla plan, ifrån det strategiska planet ner till äta middag med varandra, ungefär. Och ja, det är jättespeciellt. Och det här gör man nu alltså. Men det finns ingen planering bakom det här. Det gör man inte. Nej. Och i, så att säga, mainstream media eller inom prostitutionen eller de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, där ser vi ju den här vidlyftiga liksom att, ja, Kina har bedrivit global biologisk krigföring och ja, precis. Och vid det tillfället då, när hela västerländska medievärlden står och skriker och hoppar, då kommer Vladimir Putin på genidraget att närma sig den parten. Jaså? Jaha. Var ingen strateg som sa att det är inget bra nu liksom? Eller? Så är det på ett annat vis. Det är koordinerat. Faktiskt. Så är det.
Jaha, och man kan ju lite spydigt säga då att någon som använder glyfosfat eller Roundup då för att få bort ogräset då, kan vi säga, sammanfattningsvis. Så det är lite lustigt kanske, tycker en del. Jaha, i Pennsylvania så kan man väl säga att ja, 570 000 röster påstås därifrån har blivit Biden-relaterade. Det var rätt många. Och det är väl förräderi då. Och i den tråden så är det lite beklagligt att konstatera då hur man, så att säga, lyckas halka in på det här barnhandelshistorien, alltså barntrafficking och sådär. Det gäller att ta de här sakerna i rätt ordning nu alltså. Och det ska man ha riktigt klart för sig att, alltså, barnövergrepp må ju väcka mycket känslor som helst, men man kan inte släppa de övergripande frågorna bara för den sakens skull. Det går inte. Då blir det ännu fler barn som får lida. Man måste, så att säga, ta saker i rätt ordning i det här. Och det gäller speciellt i det här läget, i den geopolitiska utvecklingen. Sen kan man tycka vad man vill om det, men så är det i alla fall. Ja, det är ju inte så där. Ja, när Arizonas valrevision kommer i samband med de här grejerna då, eller alltså att säga upptrappningen för den kommer, då blir det ju väldigt spänt på många håll. Det måste man ju konstatera. Och man kan väl säga att när det blir som ett uppsamlingshit av olika delstater som kommer att göra någonting åt det här och så att säga revidera det här, och med all säkerhet redan har börjat revidera det här, då är det som det är helt enkelt. Och ja, vi ska inte säga att då tar Folkhälsoinstitutet semester med sina pressträffar, för det ska vi se på slutet. Men ändå, det är lite som det är. Och lite komiskt kan man ju säga så här, att HBGT-rörelsen har ju inte direkt propagerat för att man ska ha då, kvinnor ska ha rätten att gifta sig med många män. Och det kan man ju tycka är lite märkligt kanske. Och ja, sådär. Men det är ju faktiskt en väldigt bra lösning egentligen. Och man gör sådär, för då är det ju så här. Om kvinnor får gifta sig med många män och män får gifta sig med många kvinnor, då kan ju alla bli en stor familj, va? Så. Och ja, då har man ju så att säga giftermålet som institution, och så att säga garant för ett bra förhållande blir ju något mer verklighetsanpassat i så fall. Då får ju folk i så fall välja i det här. Annars är det för all del, alltså folk får göra upp kontrakt och så att säga med sina förväntningar på och så vidare med varandra bäst de vill, va. Men att hålla på och samhällsreglera det här bakom och som någon slags kuliss då för att det här bygger fungerande samhällen, det är helt åt helvete alltså. Det bygger på relationen individer emellan. Så. Och det är klart att det här sätts ju faktiskt på sin spets ordentligt om man då ger tillåtelse till kvinnor att gifta sig med flera män, eftersom det innebär att då kan alla faktiskt på planeten bli en enda stor familj i ett enda stort äktenskap. Och det är ju lite praktiskt, kanske. Men det är kanske inte så jävla, vad ska det vara, någon norm då för något, eller så? Och utgör någon form av rättslig grund då, kanske. Ja, det kanske blir lite tokigt det där. Vem vet, det där bör man tänka på alltså. Och det är sådana grejer som faktiskt måste vända på perspektivet mellan varven också. Och se, var står jag någonstans i min betraktelse? Var börjar jag någonstans? Varifrån utgår jag? Från mig själv givetvis. Och mina känslogrundande värderingar. Men det där har inte jag tänkt på. Ja, då är det kanske inte så bra det jag tänkt då, om jag inte har tänkt på det. För det verkar ändå hyfsat rimligt någonstans alltså. Ja, nog om det då. Men det bör man tänka på. En schweizisk bank tycker att de flesta anställda kan faktiskt arbeta hemifrån permanent. Och det kan man ju säga, det är inte vilken skitbank som helst. Det är UBS, och UBS är största banken i Schweiz, och UBS heter egentligen UBS Warburg, och det är samma Warburg som fanns i, ja, det finns i Sverige då, familjen Warburg, och samma familj Warburg som har att göra med
familjen Wallenberg i alla upptänkliga sammanhang, och de har till och med suttit i svenska riksdagen där mellan 1905 och 1907, har jag för mig det var. Och ja, vi har gått igenom det här på föreläsningen där om framväxten av det moderna underrättelsetjänstkollektivet och den djupa staten då. Och den är bra om ni tittar på, om ni inte har gjort det redan, och be era vänner och bekanta göra det också. Det är bra grund att stå på, naturligtvis. Och vad ska man säga? Det här är ju en soppa som går tillbaka. Vi har gått igenom den rätt så minutiöst nu i det här laget, och det är bara att fördjupa sig på karlnorberg.se, och det är bara att googla Warburg eller Warburgbanken eller vad man vill där, så får man ju upp massor med sidor med artiklar alltså. Så det, ja, som sagt, det är vad det är. Och i de här sammanhangen så är det naturligtvis på så vis att det bygger på de gamla underrättelsetjänsterna som vi har beskrivit då, och deras verksamhet inom ramen för de ostindiska kompanierna, eller i vart fall reminiscenserna av de ostindiska kompanierna i de här sammanhangen. Och det var ju så att säga privata rörelser först från början, de här underrättelsetjänsterna. Och ja, det har ju också förblivit så med viss naturlighet till någon del, och i några sammanhang, eller på i en del sammanhang i synnerhet, till väldigt stor del, va. Och ja, det är väl inte så där mycket att hymla om vad det handlar om för Sveriges vidkommande och den här globalistiska finansfamiljen, det kan vi väl säga så där. Och när man konstaterar då att nu börjar då folk ta bladet från munnen då i Australien till exempel, en gammal kronkoloni, och är med i Five Eyes, och då vet man ungefär var sagan slutar redan där alltså. Och om man då, ja, vad man ska säga, det är, ja, från 73 till 79 så noterar då en för detta akademiker att ja, många anmärkningsvärda australier upprätthöll hemliga band till amerikanska tjänstemän i USA. Samma period bland dem regeringsministrar, premiärministrar, politiska partiledare och så vidare. Och så vidare så här. Men ja, det var som det var, och Sverige har ju en roll i det där som jag tror de flesta börjar känna till nu. Och ja, för att vara tydlig då ytterligare i den delen, så kan vi säga så här att Ericsson börjar sin försäljning i Australien 1890. Och det är bara att googla Ericsson Australien, Australien Ericsson, så får man upp det här. Det står på hemsidorna till och med, behöver inte ens undra längre. Och det var inte så att det gick att avlyssna i Australien utan kontroll över telekominfrastrukturen. Det så har det aldrig varit alltså. Och det är en lång historia det här, och det ser likadant ut som på alla andra ställen i de sammanhangen. Och vän av ordning kom ju till den frågan då, men hur i helvete kunde de vara så dumma så de gav bort det där hela tiden överallt? Varför var de så jävla imbecilla? Ja, det är antingen för att de var så jävla imbecilla, eller för att de inte hade så mycket val till att göra något bättre. Och det kan man ju säga är lite speciellt, faktiskt. Ja, vi kan ju konstatera då att ja, det är samma gamla vanliga hela tiden, och naturligtvis så har man i Australien en hel del andra varianter, och man har då de här, ja, man hade IT&T ett tag där, där som Sostenes Ben höll på med, och det kan man väl säga var något försök att slå en bräsch in i det här, men det gick inte, så var det med den saken. Och det man också kan nämna i de sammanhangen är att Sverige har naturligtvis sålt även ubåtar dit, och det minns han inte det enda heller. ABB finns där också. Och någonstans så måste snart Sverige förstå att det här är inte så där jättebra faktiskt. Och ja, det här är ett globalt nätverk. Det är ett globalt kluster. Det här är kärnan i globalismen. Det är kärnan i den djupa staten. Kärnan i den djupa stat som skiter i ländernas befolkningar. Det är kärnan i den djupa stat
som främst ser till sin egen vinstmaximering, sin egen nytta. Det är vad det är. Och hålla på och säga att Sverige, eller rättare sagt, de här företagen har gjort mycket bra för Sverige. Ja, de har bergis gett bort jättemycket mer än vad de faktiskt behöver. Jättesäkert, så är det nog. Eller? Kanske ändå inte. Nej. Faktiskt. Och det här är oerhört naivt när man ser folk skriva sådana. Uppfattas oerhört naivt när man ser folk skriva så här. Men å andra sidan, trollen måste ju faktiskt börja bete sig på ett lite annorlunda sätt eftersom alla ser dem på en gång annars. Ja, ett annat litet projekt i de här sammanhangen då är ju då den här Kina ger sig själv då den största vattenkraftstationen. Ja, den lägger de i en sån här seismisk zon då, alltså det pågår rörelser i berggrunder och såna här grejer. Och möjligen så vet man att man kan provocera fram rörelser i berggrunden. Så kan det vara också. Och möjligen vet man att någon måste handla om kraftförsörjningen. Möjligen vet man om att ett fåtal svenskar på ett brutalt vis lägger sig i Kinas inre angelägenheter, vilket har lett till den senaste tidens svårigheter. Kanske man känner till också. Möjligen känner man till lite olika saker så där, men man kan väl säga att ABB såldes ju sin den här Power Grids till Hitachi då. Och ja, som Kajsa Varg sa, man tar vad man har. Och vem som har gjort vad i det här, det är helt säkert. Men det är ett krav på optik. För att människor ska förstå. För att människor ska förstå vad det är som de faktiskt ser framför ögonen. Det är så alltså. Och ja, det är ju rätt så speciellt att vara svensk i de sammanhangen. Det är ja, länge sedan Sverige var någonting annat än en symbol för den falska solidariteten. Ett altare för den falska solidariteten. Det är frågan om Sverige ens någonsin har varit någonting annat än bara det, främst. Så nog har vi fått oss vår beskärda del till livs när det gäller vilseledning. Det är inte så mycket att diskutera. Alla kan se det nu. Och det blir bara värre naturligtvis. Wienkongressen 1815, kan man ställa sig frågan, varför blev inte alla länder neutrala på en gång? Då hade vi sluppit krig. Ja, man kan ju fråga sig det faktiskt. Det hade ju varit en bra grej. Och vad sa Gaddafi egentligen om Schweiz? Men Schweiz, det är ju banken Warburg, den där UBS. Och familjen Warburg har ju funnits i Sverige hur länge som helst. Rätt nära kopplat till familjen Wallenberg. Det var ju det där med telefonerna som gjorde det. Där fick de det. Där fick de det. Så. Och ja, det är ju rätt så kallt att konstatera det. Det kommer inte bli så kallt klimat nu. Det kommer bli varmt. Helt enkelt. Och många kommer att bli mycket bekymrade och upprörda över vad som har förevarit och vad de har fått för sig själva. Det kommer skilja lite däremellan helt enkelt. Det är dags att ta hem våra IS-resenärer, säger då Antony Blinken, amerikanska utrikesministern då, eller underlivsporslinadministrationens utrikesminister eller vad jag ska kalla det för. Och det är väl så att ja, de har väl något att berätta helt enkelt. Det är ju så. De här utbildningsförbanden, utbildningskontingenterna som har varit där nere för att främja fred och demokratiutveckling. Ja, som sagt, den falska solidaritetens altare. Man blir alldeles svettig.
Det blir inte dummare än så här. Men det måste exponeras. Det måste bli en tillräckligt tydlig optik för att tillräckligt många ska förstå tillräckligt mycket. Så vår roll är helt central i det här. Det är oerhört få aktörer på nätet i Sverige som klarar av att lägga ihop fler perspektiv än möjligen två. Det är inte vanligt. Och det blir ingen bra helhetsbild av det. Och det är själva svagheten att de får oss enkelspåriga. Fokuserade på, ja, nu är det barnsexet, nu är det covid och så vidare. Och då kan man väl säga så här, den underrättelsetjänsten som inte fattar att fånga den bollen i luften och se till att börja trycka ut mycket dynga i samband med det. Den underrättelsetjänsten finns inte längre. Det förstår de absolut helt säkert. Och de klarar dessutom att avräkna ut att det gäller ju för fan att ösa ut sådana där. Precis som vi sa tidigare. När det gäller då att man tar till exempel den här fina professorn i den djupa statens historia. Då Dick Harrison. Så är det ju som så att han säger ju att 95% av alla konspirationsteorier är bara skit. Det blir ingenting av dem, men de har 99% spelar ingen roll. Ja, men det är ju sant. Men vem fan är det som sitter och matar ut dyngan då? Vad kommer det sig? Varför ser vi inte liksom stora grejer då? Att det är inte sant det där med att det är Pizzagate och så vidare. I den meningen. Det blir lite nödtorftigt på något vis. Det är för att hålla liv i det där jävla dravlet. Sen alltså, det är inte snack om att det inte förekommer, och det är klart det kommer förekomma i någon omfattning. Men de ser ju till att trycka upp det här så mycket, så den lilla omfattningen, den blir ju nullifierad i det sammanhanget. Det är så de resonerar. Och det måste man förstå nu. Annars hamnar vi helt fel, och det ska inte vi göra. Det är bara så. Vi har lyckats gå rätt bland de här olika varianterna så länge. Och ni är så jävla bra nu. På det här. Så tänk till lite. Ytterligare. Ansträng er. Gå på. Gå framåt. Stå upp. Lägg er inte ner. Gör det inte lätt för er. Det är när man gör det lätt för sig. Man stannar. Då blir man stående. Och sen blir man liggande. Det ger vi fan i helt enkelt. Det är inte tid för det nu. Allra minst i det här landet. Här i synnerhet. Måste den själsliga resningen och andliga spänsten utvecklas radikalt nu. Radikalt. Ja, kära ni. Det är många som gör fantastiska insatser och ja, ni skriver förtjänstfullt. Ni uttrycker er väl. Det här har gått oerhört snabbt på oerhört kort tid. Men vi måste lika förbannat öka takten. På grund av att vi har den historia vi har. Och den optik som nu kommer, den kommer att te sig ganska obehaglig för människor i allmänhet och svenskar i synnerhet. Så är det ju. Och ja, vad ska vi säga? I SVT så säger man att en ex-polis som heter Kerstin, hon säger att tystnadskultur inom kåren, det, ja, man är förbannad att man inte har kommit längre. Och där någonstans kan man väl säga så här då, är det möjligen på det viset att den här tystnadskulturen inte bara gäller då genusfrågor, utan kanske till och med så att i någon mindre omfattning gäller genusfrågorna just, och det kanske inte är den riktigt allvarliga grejen. Jag menar, ja. En civilperson som blir utsatt för polisiära övergrepp är förmodligen lite värre än en polistanta får en klapp i arslet liksom. Det skulle man kunna tänka sig. Men om den här tystnadskulturen råder i båda fallen så, ja, det blir liksom olyckliga konsekvenser för förtroendet för rättssystemet, och det är allvarligt i det här. De här typerna av grejer nu som händer och det som kommer fram, det gör ju liksom att folk måste ju faktiskt tänka till. Och det kan man säga, det är ju en del av folkbildningsprojektet. Det här är naturligtvis ingen slump att de här grejerna kommer just nu. Och ja,
som sagt, tystnadskulturen inom polisen är vad den är. Polisen som organisation är vad den är. Det, med det sagt, det finns absolut jättemånga poliser som tar sitt yrke på högsta moraliska allvar. Dock så är det så här. Det duger inte att säga att jag gör bara mitt jobb. Det finns inte fan på en kartjävel. Nu blir det många svordomar här alltså. Men det är allvarligt. Det är allvarligt. Det är så allvarligt att man måste använda förstärkningsuttryck nu. Det är viktigt. Otroligt viktigt. Vi måste ha ett förtroende för samhället. Folk måste förstå, eller människor måste förstå. Eller befolkningen måste förstå. Syftet med samhället. Och sin egen roll i förhållande till samhället. Det är bara så. Ja, tungt ansvar på äldre efter pandemin, säger Greta Thunberg, som är van att peka finger på alla andra. Och själv inte har så mycket idé om vad någonting är överhuvudtaget. Men det här sker alltså samtidigt som Ryssland mer öppet slutar spela med i den här teatern då och säger att man kommer inte uppnå sina vaccinationsmål, det vill säga man släpper den här delen nu mer öppet alltså. Och ja, det sker ju samtidigt då som man kommer sluta med de här små presskonferenserna från Folkhälsomyndighetens sida, och så den kommer ta paus och så vidare, en massa såna här grejer. Och ja, hon tycker ju då att det här med kött är dåligt och så vidare, men ja, vad ska jag säga? Hon har ett koskinn på soffan som hon omnämner och som tidningen tar upp och så vidare och sådana saker. Eller menar hon att det är bra att döda djuren så blir det inte så mycket koldioxid då, eller hur fan? Ja, det ligger ju alltså en opinionsbildande andemening över sådana artiklar hela tiden, och den måste man försöka utröna och definiera och sen sätta in den då i sin omgivning alltså, för att förstå vad det egentligen för signal är det här, vem vi skickar med vilket syfte och så vidare. Och det är ju lite, ja, anmärkningsvärt kan man säga. Och i Sverige kan man väl säga så här, vem kommer få då skulden för den ekonomiska nedgången här i Sverige? Och ja, det blir inte de som har formulerat sig korrekt i förhållande till verkligheten, alltså att det föreligger skuldmätning och sådär, de kommer inte få skulden för det här. Det finns liksom ingen möjlighet, utan det är någon annan som inte har sagt någonting om det. Det är de som kommer få skulden för det. Då kommer ju frågan då hur man då, som i SDs fall, varken adresserar den frågan eller adresserar då det här problemet med den här globalistfamiljen man vi har här i Sverige. Och det kan man ju någonstans tycka då är lite märkligt. Om det här handlar om folkbildning, då kunde man ju skicka ut då folk på fotnivå i alla fall och ägna sig den typen av upplysning för att få lite vidd på det här. Helt enkelt. Och så kan man ju alltid säga från ledningens håll att ja, det där är lite yvigt alltså, men de måste ju få tycka vad de vill. Sådär. Men det har man inte gjort. Naturligtvis inte. Och ja, som sagt, det är väl som det är med den politiska adeln i horhuset Rosenbad. Det är ju inte så mycket annat. Och man kan väl säga att tåget för Joe Biden har ju definitivt gått när, så att säga, den ekonomiska aspekten börjar slå in över USA, för det är överskuldsatt så det räcker och blir över där också. Och ja, det är bara så. Och New Sweden, Delaware där, det är vad det är, och Joe Biden är vad han är, helt enkelt. Det blir som det ska, och han gör det här jobbet bra i sin nuvarande roll. Och Kina påstår att USA är då, ja, orsaken eller största hotet mot den nuvarande världsordningen, och det kan man ju tycka är lite speciellt sagt så där. Men då kan man kanske säga så här också, att det är någonstans så att det är ju att vara ett hot mot sig själv i det fallet för USA, det här som har varit, och det har ju varit en verkställande hand åt den djupa staten i den meningen. Och det är, ja, på gott och ont naturligtvis, eller bara på ont naturligtvis, men ändå. Och ja, man slår på med sanktioner, man, ja,
håller på med militära hot och så vidare. Och ja, fred och demokratiutveckling. Och som, ja, det står en liten typ där, en liten ekor eller ratatosk eller vad vi ska kalla det för. Och hetsar de här drakar och örnar mot varandra. Sådär. Så, men nu skulle det ju bli rättarting med Loke och Disney. Ja, det är inte mycket nu som inte går att få ihop kopplingen till något annat i det här. Det är hela tiden alltså. Det är, går i ett alltså. Och när då Ukraina slår Sverige i fotbolls-EM då, och det här röda kortet dyker upp där och röstar med Kina i FN då. Det kan man ju säga är anmärkningsvärt i dagens läge. Och när det gäller de här, om vi börjar med de här korten då, så är det ju så som ni kommer ihåg, så är det ju bara någon vecka sedan så var det ju en annan fotbollsspelare och ett annat sånt där domarkort. Och då var det spel med i det här. Och nu är det Ukraina som gör det här. Och vi sa ju då, eller tyckte ju då faktiskt för länge sedan då så här, med i samband med Majdan, de här grejerna, när Carl Bildt föreslog som premiärminister i Ukraina då, så trodde vi för mycket om människors förståelse. Vi tenderar att göra det, eller har tenderat att göra det i alla fall, har gjort en sämre bedömning av vad vi gör idag i alla fall. Vi pratade lite för högt över då på den tiden. Vi tänkte oss att det gick lite lättare än vad kanske vi var för lata för att göra då, acceptera. Så det, ja, sådär. Men i alla fall, så vi sjöng lite för döva öron då och sådär. Och det blir ju ganska tydligt nu vad det här handlar om. Det är ingen som missar det faktiskt. Det är ta med fan helt uppenbart. Och ja, som sagt, det är konstigt kanske tycker många att Ukraina röstar med Kina i frågan om det här med sanktioner och det här med uigurer. Och det är ju lite speciellt och det kommer vi tillbaka till också. Men i det här sammanhanget ska man tänka så här också. Eller måste man tänka så här, att nu måste folk förstå att det är skillnad på människor som befolkar en geografisk yta och det här som man kallar för folk. Det här med folk, det har liksom inga gränssnitt. Det är mycket oklart var de definitiva gränssnitten sitter någonstans. När blir man folk, eller när blir man en del av ett folk, eller när slutar man vara en del av ett folk, eller kan man sluta att vara en del av ett folk? Och det är makalöst opraktiskt att försöka få någon rättsida på det här om man inte har klart för sig den sakliga grunden till olika begrepps innebörd faktiskt alltså. Det är rätt så bra. Och det här med uigurer och så vidare, det kommer naturligtvis tillbaka. Och Ukraina är ju då kraftigt beroende av Kina. Men de måste samtidigt ha klart för sig att det här är ju i ljuset av att Kina och Ryssland har alltså påtalat sitt vidgade strategiska samarbete. Så det är ju lite märkligt. Och då kan man väl nästan säga så här att ja, någonstans i det här så blir ju Kina vägen in för Ukraina att förlikas med Ryssland. Och i så mått då så kan man väl nästan tänka sig att ja, underlivsporslinets ja, affärer, eller via sonen då, Hunter Biden, de är ju vad de är, va? Och de är fortfarande under utredning. Och John Durham har fortfarande inte kommit med någonting. Och man skulle väl kunna tänka sig att det kan ju bli lite tjurigt på vissa håll, på Arsenalsgatan, när Durhams utredning kommer. Och valfusket finns fastställt. Och man kan säga att glädjen står nog inte högt i taket i Rosenbad eller på Arsenalsgatan 8 just nu. Så är det ju. Ja, det är en stor händelseutveckling. 2019 så
klarar man ut att Storbritannien torterar. Eller det visas när de gör det. 2019 så kollapsar de här våldtäktsanklagelserna mot Julian Assange. 2020 kommer det fram att övervakningen av Julian Assange är på ambassaden. Ja, och så vidare. Och amerikanska fängelser är inte humana. Och ja, det här med hackningen, anklagelsen om hackning, de är kollapsade helt enkelt. Så, nu är det vad det är. Och nu går det inte längre. Det går liksom inte att hålla i det här ytterligare. Och det blir ju ganska så tjusigt då kan man säga att när det här med att Vitryssland lämnar samarbetet med EU. Och det är ju då sedan EU har infört sanktioner mot landet. Ja, sedan ett flygplan tvingas ner i Minsk i maj då. Och man grep då två stycken sådana här solidariska aktivister, det vill säga den falska solidaritetens altare är i farten nu igen. Vilka som har hand om telekominfrastrukturen i Vitryssland, det är känt för de flesta nu och de flesta börjar förstå eftersom det står i till och med på svenska sidor att de har ju faktiskt blivit anklagade av Amnesty International att de, för att de har försett Lukashenko med olika typer av eller övervakningsutrustning som har gjort att han kunde spionera på befolkningen. Och det här är ju någonting som är lite viktigt att komma ihåg. Och är det där någon form av nav då kan man säga, alltså en telekomhub? Ja, det är det faktiskt. Vitryssland. Och det finns lite ABB där också, by the way. Men hur som helst så de blir ju inte sådär skitglada då om Vitryssland lämnar samarbetet med EU. Det är som sagt. Men man säger då från Vitrysslands sida eller vitrysk sida då att man inte kan uppfylla sina åtaganden i ett överenskommelse med tanke på sanktionerna och restriktionerna från EU, meddelar man då från utrikesdepartementet. Och tänk att det ledde fram till det alltså. Man skulle man kunna tänka sig så här då. När egentligen sa då Lukashenko så här att vi har ingen pandemi. Överhuvudtaget noll, säger han då. Ja, det har vi inte. Nej. Och sen blev det val. Senare. Och då anklagade väst honom för valfusk. Skulle han kunna ha varit medveten om vad det här skulle komma i de här sammanhangen? Och att det här var en, så att säga, planerad operation. Som till och med hade innehåll av Donald Trumps administration. Skulle det kunna vara så? Det skulle det kunna vara. Det är svårt att se att det inte har det. Och man får väl korstabulera lite då och USAs kommunikationsdepartement väntas införa ett förbud mot att köpa flygresor från USA till Vitryssland. Förbudet skulle innebära att ingen får köpa sådana biljetter av bolag i USA. Nähä, och beslutet är en reaktion på då att den vitryska regimkritiken Roman Protasevich och hans flickvän, dissidenten Sofia Sapega, var ombord på det plan som tvingades ned i Minsk då. Och vem vann då egentligen på att de här sanktionerna infördes? Nu fanns det ju så att säga opinionsbildningsmässigt momentum eller mylla för att lämna EU. Det finns en förklaring i det här. Så är det. Och sa inte Lukashenko någonting om att det här är bara någon form av teater det här med den här pandemin? Sa han inte så? Det gjorde han, va? Ja, faktiskt. Och han förklarar ju noga varför de inte hade någon pandemi och varför de gör som de gör. Det gjorde han också. Och han sa till och med att när det här är över ska jag förklara för er ordentligt hur fan det här sitter ihop och fungerar. Han kan ju faktiskt ha menat någonting när han sa det. Han kan faktiskt ha gjort det. Och
han hade knappast suttit där annars. Faktiskt. I det här sammanhanget då så ger Ryssland upp sitt vaccinmål. Och det kan man ju tycka, det måste ju faktiskt Lukashenko tycka är rätt bra. Och så stärker de sitt strategiska samarbete med Kina. Hur i helvete kan man missa det här nu? Som sagt, vi skriver så här. Nu bör alla kunna se optiken mer klart gällande vad som sker parallellt i sekvenserna och därmed göra en bedömning som bättre beskriver verkligheten. Och by the way då, alltså, spelar det någon roll att Lukashenko deklarerar vad han gjorde gällande pandemin när han gjorde det i förhållande till det kommande valet i Vitryssland och vad som sedan kom att tilldras? Det var ju så att säga rätt maniska insatser där för att få bort Lukashenko. Det gick så där helt enkelt. Det var förberett. Och det sket sig big time för den djupa staten. Så. Annat var det förr på Urban Ahlins tid när man höll på med uranaffären med Lukashenko. Men det var länge sedan. Och då hade, så att säga, Ryssland hade inte kraft nog att föra någon utrikespolitik värd namnet. Så är det också. Men det här är som sagt planerat. Det finns en strategisk planläggning. Det skjuts inte från några höfter. Det är inmätta mål och de är inmätta med bäring och uppsättning med hög precision alltså. Det är bara så. Och det kan inte vara på något annat vis. Det här skulle aldrig fungera i så fall. Och det skulle inte ha gått som det har gjort. Det finns inte ens nära ens. Parallellt, sekventiellt, så att säga SAS med andra ord då. Och ja, enligt lag är flygbolagen skyldiga att återbetala passagerarna om flyg ställs in, men istället många resenärer tvingas ta emot värdebevis då, alltså IOU-sedlar då, som dumdummare ungefär då. Och enligt en rapport från Europeiska revisionsrätten, samtidigt fick flygbolag och researrangörer flera miljarder euro i statligt stöd utan krav på att det kopplades till passagerarnas ersättningar. Ja, jag vet inte vad man ska säga. Vad kan det vara som ligger i blickfånget? Vad är det strategiska målet med den här typen av opinionsbildningsinsatser? Man kan ju säga att de här bolagen har ju fått då naturligtvis stora statliga ersättningar och så vidare. De har delat ut då massa pengar då i utdelningar och såna här grejer trots då. Och nu vet jag inte exakt om SAS gjorde det också, men ja, whatever. Det handlar ju om opinionsbildning i de här sammanhangen. Mm. Är då kommunikationer överhuvudtaget en rimlig grej för enskilda nyttomaximeringsintressen i förhållande till samhället? Är det det? Det kan man ju fråga sig. Ja, så. Och ja, den slutsatsen är väl kanske inte så där jättesvår att komma fram till egentligen då. Ja, vad var det som låg till grund då egentligen till att Lukashenko var så snabb till att förkasta hela pandemifrågan? Ja, han var ju så dum då så han tvingade ner det där flygplanet och grep just de där människorna. Han kunde inte räkna ut vad som skulle bli de opinionsbildningsmässiga konsekvenserna av att göra just så. Det kunde han inte räkna ut alls alltså. Nej. Nej. För det var ju liksom vad man kan kalla för att utföra ett flagrant brott mot västerländsk konvenans och det västerländska protokollet. Det var ju så, där gör man ju inte liksom. Det är ju, det verkar vara något liksom snarare tvärtom, man istället applicerar på åt andra håll alltså. Man tvingar fram ett gripande av de här. Det är lite som en omvända sanskär där liksom som sker. Det är inte så att de västerländska medierna kunde reagera på något annat sätt nu i förhållande till hur de reagerar med Navalny. Eller hur? Nej. Så man kan säga att de var ju tvungna att springa i den fållan antingen de ville eller inte. Så var det ju. Det var liksom ingenting att be för. De hade bara full fart framåt marsch. Och om man tittar då på det här, då har det här möjligen någonting med tiden att göra då för när det amerikanska justitiedepartementet tog över Ericsson till exempel. Mm.
Kan det vara kopplat ända så långt bak i det här? Men det kan det kanske vara. Det kan kanske hänga ihop där. På något vis. Och samtidigt som det här sker då så går Kina och Ryssland ut med att man stärker sin strategiska samverkan. Men inget av det här sitter alltså ihop. Det är inte planerat för att bli så här. Det är inte planerat för att skapa en optik som gör att människor ska förstå hur det här går till. Det här spelet. Hur de har blivit utsatta för det här spelet. Hur länge som helst. Så länge så att vi kommer tillbaka till den här shampooburken. Ja, det står ju det, va? So long damage. Det var, alltså skadan varar så länge. Ja, det är lite sådär kanske. Ja, och de har hållit på med sin sociala ingenjörskonst. Var så säkra. Och vi har ju kända exempel på det. Det här är då dagen där covid slutar att vara en möjlig dödsorsak även i Sverige. Det finns ingen som har dött av covid. Covid kan möjligtvis, vad det nu är för någonting, skapa en situation där andra underliggande sjukdomar gör det här. Men i sig så gör inte covid någonting. Och som sagt, det här med vaccinet, varför gör Donald, varför har de varit provvaccin? Ja, man kan väl säga så här då att militären skulle ju inte gilla åtminstone om det var så att han var provvaccin och det här vaccinet var ett biologiskt vapen. Då kan man säga, då sitter man nog lite skrynkligt till helt enkelt. Men man kan väl också säga så här att de här vaccinerna är väl kanske inte så där riktigt lika farliga som folk vill göra gällande då. Och som sagt, med att manipulera statistik för att få fram ett önskat budskap eller en värdeladdning man föredrar. Ja, det har hänt förr om man säger som så. Och där någonstans ligger det här. Och jag tror att det här med skräckporren har satt ganska djupa ärr i människor. Det blir lätt att man fastnar i de här, så att säga, rätt så strama facken eller snäva facken. Och det får man nog akta sig för mer än tidigare nu. Helt enkelt. Och jaha, optiken byggs upp då för vad som kommer i hela landet när man från Michigans sida då, ja, deklarerar ett ombud där i delstatssenaten att man har ett utbrett valfusk i Michigan också. Och vi är då bara i de som jag nämnt idag, de delstater, så är vi ju, som har passerat de här 270 nödvändiga, som gör att kongressen kommer tvingas att agera i saken. Men då kommer ju det dilemmat in att de här typen av brott är högmålsbrott och med straffpåföljder som överskrider penningböter med lite grann alltså. Och det kommer ju i sin tur föra med sig att en rätt så stor mängd av de här människorna som är insyltade i det här, de kommer inte kunna vara med i det här längre. Och då i sin tur kommer, så att säga, hela landskapet att förändras för den amerikanska statsmakten. Och det kan man ju säga så, det kommer ju också bidra till att återverkningarna blir stora. Och samtidigt kommer man ju då från den sida som utreder det här och så att säga står för de här försöken att få rätsida på tillvaron i USA. De kommer ju naturligtvis inte låta de här krafterna som har initierat och försatt Amerikas förenta stater i det här tillståndet att fortsätta hålla på som de har gjort. Det kommer ju inte att hända. Alltså det är inte det som är någon, det kallas inte strategisk planering, det kallas idioti helt enkelt. Och den finns inte i de här sammanhangen. Och för att visa ungefär hur illa det kan vara så kan vi ju säga så här då att hackers hade alltså hemlig tillgång till danska centralbanken för sju månader efter SolarWinds då. Och det kan man ju säga är lite speciellt. Och vad var det här för någonting egentligen då? Och med vilket syfte då skedde den här attacken? Vad var det som hände egentligen? Och bolagen kring det här, de är ju lätta att hitta. Och där finns Hillary Clinton. Det finns de gamla vanliga usual suspects alltid. Men vem gjorde det här och varför? Vad var det man gjorde? Ja, så mycket kan vi nog i alla fall säga utan att dra på för mycket. Att man har nog använt de här till att så att säga plocka in data mellan, som har gått mellan då
valet i USA och en rad olika parter i olika länder. Det har man ganska så säkert gjort, ja. Så. Men mer då? Det är som sagt, det är viktigt nu att tänka till här. Danmark spelar någon roll här. Danmark är en del av Skandinavien. Danmark är del av de här tre kungadömerna. Kan det vara så att man behövde en hållhake, en broms? Kanske. För det är bara hacket bara stoppar ju och ingen vet vad som händer. Och så vidare. Vem vet? Kanske FRA hade svårt att andas den veckan. Eller de 7 månaderna. Kan man ju kanske tänka sig. Jaha, och bara för att göra det lite gulligare då, så problem med borgmästarvalet i USA. Ja, just nu också. Av alla, det var ju jättekonstigt alltså. Hur kan det bli så? Och det handlar ju inte, för det handlar ju inte om optiken när det gör tydligt att den här typen av valfusk med datorer och så vidare, att det förekommer och så. Det är inte det det handlar om. Det har ingenting med någonting att göra det i den delen. Nej, det har det inte. Absolut inte. Och det går inte att leda i logiska resonemang. Och som sagt, vi får väl ändå tillstå att Tucker Carlson är en förtjänstfull individ i de här sammanhangen. Och vi önskar då att folk läser på lite om de här Swedish Kings of Cyberwar och den gamle Gotlandssonen Tucker Carlson där. Och det här med kommunistinfiltrationen och det kalla kriget och så vidare som var en nödvändig del för att hålla igång den där skiten. Och det var ju rätt tidigt skede han var i farten, kan man säga. Så, där. Så det, den alternativutvecklingen var ju så att säga redan klar. Och ja, kopplingen mellan NSA och FRA, den kommer att exponeras mer efterhand nu. Och man har använt det här FRA-lagbaserade systemet för att övervaka och kontrollera amerikanska medborgare sedan mycket lång tid tillbaka, och det vet man naturligtvis om från den del av de amerikanska myndigheterna som försöker motverka den djupa staten då. Och att NSA ens kommenterar saken och dessutom inte tillåter kommentatorsfält, det säger bara vad det säger med hög volym. Och ja, att NSA inte skulle spionera på amerikaner bortom odefinierade nödsituationer. Ja, det är hyfsat långt bortom bara skrattretande helt enkelt. Det är ju som sagt om... Ja, det är vad det är helt enkelt. Och om Operation Enkron till exempel då har verkligen ägt rum då, så har de ju gjort tydligen, så finns det väl ingen diskussion om huruvida man har avlyssnat andra länder eller inte. Det gör ju inte. Det finns ingen kvar att prata om. Och hur har det gått till då? Jo, man gömmer sig bakom andra länders lagstiftning hela tiden. Jaha. Och var de lagrar data någonstans? Ja, det kan man tänka sig. Och så vidare. Men hur fan vet man det? Vem vet det egentligen? Ja, vem vet det? Mm. Sådär då. Om man undrar varför man har så mycket serverhallar kanske då. Vi konstaterar att... ja. Ilja Batljan, han köper 70% av Riksbyggens hyresrättsbolag. Det börjar allt mer framstå som att den gode Ilja där har haft något slags annat uppdrag än vad som först förefaller var fallet. Och man kan väl säga så här att, ja, det är väl ganska lätt att lägga alla ägg i en korg om man vill förvalta äggkorgen sen. Så han kanske gör vad han ska. Det ska vi inte utesluta i det här läget när det börjar ändra sig sådär. Faktiskt. Det är mycket intressant. Och tyskarna drar sig tillbaka ur Afghanistan. Ja, det är ju någonting som är lite speciellt också. Och opiumskördarna är ju vad de är, eller har varit vad de har varit, och nu blir det annorlunda helt enkelt. Så det är, ja, faktiskt. Det är som det är nu. Och i svensk industrihistoria går då den gamla verksamheten på Ortviken i Sundsvall i graven. Och som sagt, det är någonting som måste ske, och det finns flera olika anledningar till den saken. Tidningspapper är till exempel inte särskilt effektivt jämfört med internet. Det är en sak. Att man inte vet om det här i en evighet, det är en annan sak. Som man har gjort alltså. Ja, men det är alltså en massa andra saker som måste ske samtidigt, för i Norrland har vi ett Indien, och tro inte att det inte gäller i Sundsvall. För där om någonstans i Norrland så gäller det. Det gäller mer där än någon annanstans.
faktiskt. Och ja, som sagt, passande nog så vill Kina ha utredningar om alla rasbaserade folkmord alltså. Mm. Och som har begåtts av USA och västerlandet då. Och ja, det kommer samtidigt naturligtvis. Och man undrar ju då, vad skiljer en befolkning från ett folk? Till exempel. Vad är det här för någonting? Vad är det man vill få fram? Är det nödvändigt att hålla på och tjata om de här grejerna? Ja, det är det. Det är viktigt. Det är viktigt, för annars kommer de här jävla polariseringskulisserna fortleva några sekunder till. Och det är helt onödigt. Helt onödigt. Sen tycker många en massa saker om det där, men det spelar ingen roll. Landsbygdsministern Janne Nilsson avgår. Och då kan vi väl säga så här, det är väl den svenska Indienministerposten som ska avslutas snarare. Det är ju så. Hennes uppgift har ju varit att få landsbygden att hålla käften. Det är som när man föreläser eller åker runt i Norrland och frågar hur fan kommer det? Nu har ni gnällt på att Stockholm tar alla pengarna i 350 år. Och vad fan har ni gjort? Inte ett skitnåge. Inte ett skitnåge. Överhetssjukt och jävligt alltså. Kärret ut i skogen. Fine liksom. Men sen alltså. Ja, ja. Det blir bättring på det, alldeles säkert. Folkhälsomyndigheten pausar pressträffarna i sommar. Ja, det är väl som det är nu. Det går ju inte att säga mycket tydligare än så. Optiken är klarare än tidigare. Och den kommer behöva bli ännu mer klar. Men för att den ska kunna bli ännu mer klar så krävs det att vi tillsammans öka på våra insatser för att upplysa våra medmänniskor, främst då i den här befolkningen, så att deras förståelse för hur verkligheten ser ut ökar. För bara om individen utvecklas kan samhället utvecklas. Med det, tack för att ni följer kanalen, tack för gåvor på Swish och Patreon, tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni följer Telegramtjänsten. Och med det så är det lite onsdagsmys slut då då. Och ja, vad ska jag säga, det lär ju bli fredag om inte annat, så om inte annat så syns vi då. Okej, en trevlig onsdag.